Hej och varmt välkomna. Vi ska prova en hemgjord hamburgare som jag köpt på Farsa grillen här i Farsa centrum. Mm. Jättegod. Jag rekommenderar att åka till Farsa grillen och köpa Farsas hamburgermeny för 99 kronor. Alltså 99 kronor. Och sen hemgjord hamburgare också. Och till dess, så jag köpte jag Coca-Cola och pommes frites. Och sen sallad till. Tomat. Gillar du det klippet? Tryck gärna tummen upp. Tror du på mitt program? Prenumerera gärna på min kanal. Det handlar om att något annat. Kolla när jag provar. Hamburgare från Burger King. Eller hamburgare från Max. Eller andra grejer. Som ni är på min YouTube-kanal. Så har vi en annan där. Och så har vi en annan nästa gång. Kommer du till dess. Hej. Och. Ni kommer inte ångra er. Ni kommer inte att ångra er. Men ni kommer till Farsta. Mm. Hej. Tack för mig. Och glöm inte att gira. Kommentera om ni tycker om för hamburgare. Om ni gillar en annan hamburgare eller... Eller om ni gillar... Fiskburgare. Vad tycker ni om? Då får säga gärna till mig. Vad ni tycker om. Men... Hoppas att ni tycker om det. Vet. Då syns vi i nästa film. Ha en bra ses. Hej. Och glöm inte, ett lunch, frukost, lunch och middag, viktigt, och mellanmål, och efterrätter. Hej. Så. Då har ni hamburgaren från Farsta grillen. Hej.